Ja, tack. Ja, just Andreas Norlén ska vi prata om alldeles strax. Han har ju satt ner foten i hopp om att bryta dödläget som pågått sedan i september efter valet. Och så på måndag så kommer talmannen att nominera moderatledaren Ulf Kristersson statsministerkandidat. Och så här lät det igår på presskonferensen. De verktyg jag har i min verktygslåda är på väg att ta slut. Men det finns ett kvar. Att nominera en kandidat till statsministerposten och låta riksdagen ta ställning. Jag vill därför nu förhandsavisera att jag nästa måndag, den 12 november, kommer att lägga fram ett förslag för riksdagen att till statsminister välja Ulf Kristersson. Vi säger god morgon till talman Andreas Norlén. Du, verktygen är slut i lådan och så här, det låter ju nästan lite desperat. Känns det så? Det här handlar inte om mina känslor, utan det handlar om att Sverige ska få en ny regering så fort som möjligt, och det är det jag jobbar för. Men om verktygen tar slut, då är det väl lite kris? Ja, fast jag har ju ändå ett väldigt skarpt verktyg kvar, nämligen att föreslå en statsministerkandidat för kammaren. Och skulle Ulf Kristersson inte bli vald så har jag ytterligare 3 försök innan det blir extraval. Mm. Du är pressad, känner du dig för att få till en lösning då? Även om det är de som ska göra jobbet, men du måste ju också göra jobbet, eller hur? Så är det. Det bygger ju på att partierna är beredda att flytta sig och ompröva sina positioner. Men återigen, det handlar inte om mina känslor, utan det handlar ju om att jag är satt för att fullgöra en uppgift, nämligen att försöka vaska fram en statsministerkandidat som kan tolereras av kammaren, och det är det jag jobbar hårt för. Mm. Men jag tänker på en del, många partiledare pratar om att vi måste titta över blocken, det ska vara blocköverskridande och så vidare. Det säger de, fast å andra sidan, när du väl sitter ner med dem, då är det i alla fall än så länge inte speciellt många av dem som är beredda att kliva just över ut ur blockgränserna, om man säger så. Ja, i vart fall så är man inte beredd att göra någonting annat än det man har sagt under väldigt lång tid. Nej. Att man helst vill göra. Förvånar det dig? Jag hade trott att vi skulle ha kommit längre vid den här tiden. Det har ändå gått ganska lång tid sedan valet. Och jag hade trott att det skulle ha funnits en beredskap och en förståelse för ändå att alla hade sett redan från början att nu blockerar vi varandras favoritalternativ och varandras andrahandsalternativ. Då kanske vi ändå behöver röra på oss för att få klart för oss hur Sverige faktiskt ska styras. Men hur ser du på inställningen från partiledarna? Nej, men som sagt, jag hade trott och hoppats att vi skulle ha kommit längre vid den här tiden på hösten. Och nu förutsätter jag att vi så småningom kan få en regering. Ett extraval vore ett stort nederlag. Men det förutsätter ju fortfarande att det sker förflyttningar. Tycker du själv också att det har tagit för lång tid? Alltså, i ett internationellt perspektiv så har det inte tagit särskilt lång tid, utan det är ju vi i Sverige som har varit vana vid... Svenska mått mätt så har du det. Ja, vi i Sverige har varit vana vid snabba regeringsbildningar. Så i det fallet så skulle jag inte säga att det är något enormt problem att regeringsbildningen fortfarande pågår. Men jag tycker att det är bekymmersamt om vi fortsätter på det här sättet och ingen är beredd att göra någon slags kompromiss. Men du, varför du pekade ut då Kristersson igår då att det kommer ske en statsministeromröstning nästa vecka, men du gör det utan att veta om han kommer att kunna röstas igenom och också i så fall vem eller vilka som kommer stödja honom? Så är det. Ja. Det är speciella tider, och det har ju inte hänt tidigare att en talman lägger fram en kandidat som han inte eller hon inte är säker på kommer att bli vald, utan... Och jag hade helst sluppit det naturligtvis, men i och med att processen har gått så långt som den har, jag har genomfört ett antal sonderingsrundor, gruppdiskussioner och annat som inte har lett till ett genombrott, så är min bedömning att nu måste vi ändå låta kammaren ta ställning. Men som det ser ut nu så kommer han ju inte rösta, så kommer han ju att röstas ner. Jag tror att alla är medvetna om att det finns en, ja, beroende på hur man nu ser det, en risk eller en möjlighet att han inte blir vald. Men det är ju så att säga en av förutsättningarna som vi går in i det här med, att det är osäkra tider, och då får man helt enkelt använda de verktyg som finns. Men har du en god förhoppning att han inte kommer röstas ner nästa vecka? Jag har valt att inte ha vare sig förhoppningar eller onda aningar eller någonting annat, utan det här är det verktyg som jag som talman förfogar över, att lägga fram en kandidat som kammaren får ta ställning till. Nu gör jag det, nu får kammaren ta ställning, och på onsdag, sannolikt onsdag i nästa vecka, så vet vi svaret. Mm. Men då, om det är så att Kristersson får ett nej, då går du vidare. Är det sannolikt då att du pekar ut nästa person som då blir statsministerkandidat, eller tar du en ny sonderingsrunda då, vilket ligger närmast till hans? Ja, jag har några tankar om framtiden. Jag har tänkt att
Jag sparar dem för mig själv tills vi är där, för att det kan ju vara så att allting är löst nästa vecka när omröstningen är genomfört, det vet vi inte. Mm. Men skulle Ulf Kristersson inte bli vald, så tänker jag att det första jag gör rimligen är att jag kallar in partiledarna för en snabb diskussion och avstämning om var vi nu står och hur vi rimligen bör gå vidare. Mm. Och samtidigt så ska ju också budgeten läggas fram på torsdag nästa vecka. Hur har du resonerat kring det? För det är ju en oerhört viktig del. Så är det, och det gör jag. Det är därför jag har velat samråda med partigrupperna i riksdagen, gruppledarna, imorgon om tidsschemat i nästa vecka. För det är klart att statsministeromröstningen är en otroligt viktig sak. Budgeten är också en viktig fråga, så att det där gäller att synka ihop och att länka ihop på ett bra sätt. Mm. Ja, spännande. Ingen lätt uppgift. Nej, men du är spännande att lyssna på, och du har mycket framför dig, och det ska bli intressant att se vad som händer då på onsdag. Sannolikt nästa vecka blir det statsministeromröstning, och sen så budgeten då, dagen därpå. Precis. Tack så mycket, talman Andreas Norlén. Tack.